Årets säsong hade premiär den 4 oktober och i år är det köttbonden Mimmi, 28, från Öland, kött- och spannmålsbonden Jens, 27, från Hedemora samt strutsbonden Mikael, 57, från Falköping som tittarna får följa. Självklart är längtan efter kärlek stor hos deltagarna. Mikael berättade i sin introduktionsvideo att hans hustru hastigt gick bort för 27 år sedan. Jag längtar efter en kvinna så mycket så det skriker i mig, säger Mikael. Hittills har bönderna tagit sig igenom en speeddating på Sundbyholms slott och försökt att lära känna varandra lite ytterligare. Det är också här som bönderna väljer ut vilka brevskrivare de vill fortsätta träffa. Linda Lindorff utlovar en mycket spännande säsong. Vi har en bra mix av bönder och slutval som inte liknar något på många, många år. Det är så starka känslor och så mycket tårar, säger hon till Aftonbladet. Programmet har sett likadant ut i hela 17 säsonger och även i år tycker Linda Lindorff att det är lika bra att köra på med ett vinnande koncept. Generellt känner folk kanske att saker och ting ska förändras och utvecklas. Men i vårt fall är det bönderna är med om tillräckligt starkt för att fånga den här miljonpubliken vi har. Det är rätt häftigt att vi inte behöver lägga till eller göra om, säger Linda till Aftonbladet. Trots programledarens övertygelse så blir det en förändring i årets säsong. I slutet av programmet åker jag och träffar bönderna för att se hur det har gått med allt. I år träffar jag också en del brevskrivare. Om man ska vara helt ärlig har de nästan en lika stor roll i programmet som våra bönder, säger Linda till tidningen.